Ashrod, the farms. Nu har kommit upp några fotografier här på påsar. Just det, jag frågar ju hur de här kollerna såg ut när man levererade dem till er i Danmark. Så här såg de ut när man tog dem i Norge i alla fall, när polisen tog dem i Norge. Var det så de såg ut när de levererades till er i Danmark också? Ja, det kan... Det var någon brun sån här förpackningstejp runt de olika paketen som jag minns. Jag vet inte om man ser lite mörkare ut på den här bilden, men jag vet inte om det är något som har öppnats eller om det, det påstörs gällande att det är de som här, så här de såg ut. Ja, då är det väl en färggrej då kanske. Mm. Mm. Men okay. I princip så. Ja, kan du se vad som finns i de här mörka paketen? Nej, jag kan inte ha någon kvalificerad uppfattning om det. Okay. Vare sig nu eller då. Och du har ju berättat vad du trodde fanns i de här. Stämmer storleken med vad du trodde fanns i de här paketen? Ja, man skulle ju kunna stoppa ner ett antal både modem och telefoner i de här som jag ser det. Så att det gav inte mig någon anledning och ringde ingen alarmklocka för min del. Okej. Okay. Tänkt så här i allmänhet gällande det här jobbet när ni hämtar upp de här kollerna i Danmark och sen åker till Norge. Var det i allmänhet så att allt stämde överens med hur du förväntade dig att det skulle ske? Ja, det tycker jag. Med undantaget att vi hade ju tänkt landa på Bömoen flygplats i Voss då, men så fick vi avvika från det. Men annars gick det väl till så som vi hade avtalat och som jag hade tänkt. Ja. Så det fanns ingen omständighet som gav skäl att misstänka att något var märkligt eller fel? Eller? Nej, inget. Ja. Kan se. Okay. Sen vet vi ju att Riklikas grips i Norge. Men vi vet ju också att Maximilian hämtar ju det här flygplanet i Norge efter det. Om ni hade trott att Riklikas hade gripits med narkotika, hur hade ni då ställt er till att Maximilian skulle åka tillbaka till Norge till det här flygplanet och hämta det? Ja, nej, men hade vi hört talas om att det skulle påstås vara narkotika i lasten och att det var det han skulle ha gripits för, det är ingen uppgift som jag har fått före jag greps, då hade jag ju ställt in all vidare verksamhet, åkt ner till Malaga, pratat med tre herrar och frågat vad FN det är frågan om. Mm. Vilket jag är väl det naturliga stället att börja och försöka reda i det, om det hade varit fallet. Så att det hade vi, någon sån misstanke eller någon sån upplysning hade vi inte, utan vi utgick ifrån att det var telefonlösningen som var problemet och därför så fortsatte vi. Mm. Därför hämtar ni flygplanet igen? Ja, visst. Mm. Okay, jag förstår. Sen en annan sak som inte handlar just om där du åtalar för här. Det är inte om man tolkar det, men åklagaren har ju spelat upp samtal där du pratar med en oidentifierad kvinna. Vi behöver... Ska lägga upp det, men då pratar du lite om att flyga bruna saker. Känner du igen det, eller? Ja, jag tror jag minns samtalet faktiskt. Vet du själv vad ni pratade om, eller vad? Ja, jag tror att det var en diskussion om neuropsykiatriska diagnoser och så. Jag tror att det var det samtalet handlade om. Jag tror att hon nämnde att hon hade någon åkomma i det där registret. Och så nämnde jag att jag hade blivit utredd, som jag tidigare säger är ganska öppen med både min bakgrund i det brottsvårdande sammanhanget och andra saker jag sysslat med. Så sa jag att jag hade blivit utredd för det. När man gjorde en utredning så kontrollerade man om jag led av de här åkommorna, och det gjorde jag inte. Och då reflekterade jag över att ändå så var jag beredd crime. Att flyga med bruna saker, syftande kanske på en
sorts narkotika. Möjligen cannabis, vilket var det jag dömd för tidigare. Och det hade jag ju, det hade jag ju varit beredd att göra då tidigare, eftersom jag blev dömd för det. Så det var det samtalet handlade om. Det handlar om att du är dömd för att ha transportera bruna saker. Ja. Okej. Okay. Jag tänkte också den här frågan om... Jag tror att den som läser samtalet, om det inte är klippt för mycket, kommer se att det är just det, i det sammanhanget och inget annat som det diskuteras. Så är det nog. Jag frågar också gällande de här telefonerna och som du tänkte att du ska tjäna rätt så mycket pengar på det här projektet. Har du hört någon gång i tidigare sammanhang om människor som gör affärer just med krypterade telefoner, alltså andra modeller eller lösningar? Jo, jag kände till det. De plattformar som pratats om på Encro och Sky och sådär. Jag kände till någon person som hade köpt en sån, och det var väldigt stora kostnader för att köpa dem där. Det var väl kanske engångsinvesteringar på 20-30 000 någonstans per enhet. Och sen en abonnemangskostnad på lite drygt hälften av det per år. Så att det var väl stora summor i det, förstod jag. Yes, okay. Ungefär lika stora som du hade tänkt dig att det skulle vara med era silent phones. Ja, det avtalet vi gjorde var liksom affärsmässigt, och det stämde med det lilla jag kände till om marknaden och behov och så vidare. Okay. Då tar vi nästa för det. Då har jag inga fler frågor just nu. Tack så mycket. Eller var det någon mer? Är det någon annan försvarare som har någon fråga? Förlåt, nu missar jag en fråga. Jag ber om ursäkt. Ja, vi har varit inne lite på det här tidigare. Det var ju ett rätt så sent skede, inte först under förhandlingen, men i sent skede i förundersökningen som du ändå berättar om det, de här telefonerna och en del andra omständigheter. Och du har fått frågan liksom varför valde du att göra på det sättet? Jag kan fråga igen. Ja, jag har ju varit i en utredning tidigare då. Och där kände jag inte att det fanns några sådana här besynnerligheter som jag och min om vi börjar på Irland då, advokaten påpekade i det här att man är så ointresserad av att utreda ytterligare omständigheter som vi har pekat på. Och när jag sen kommer till Sverige och du förordnas som min försvarare och vi börjar ställa fler frågor och ber om kompletterande utredningsåtgärder och bara hela tiden möts av kalla handen och det är naturligtvis inget intressant, så bidrar inte det till att öka mitt förtroende för att det genomförs en seriös och objektiv förundersökning. Och då drar jag konklusionen att samarbeta under de omständigheterna inte är i mitt intresse. Och det är många sådana saker som har framkommit. Och därav detta, någonstans måste man ändå lämna uppgifter som finns någon möjlighet att kontrollera. Och jag gjorde någon slags avvägning att vid det sista förhöret tyckte jag det var lämpligt. Har det varit tal om olika liksom mängd narkotika som du har varit misstänkt för? Ja, det var väl en bland de här många omständigheterna, men 100 kilo hette det väl av någonting i England, och sen så blev det 50 kilo utan att... Ja, och det var ändå officiella uppgifter som ingick i häktnings-PM och utlämningsbegäran och sådär. Så att det var väl ganska många sådana saker som inte har gett mig förtroende för att det är en utredning som jag bör samarbeta med. Ja. Okej. Okay. Vad bra. Då tror jag att jag har ställt mina frågor. Tack. Ni hörde frågan förut. Ja, jag har ett par frågor. Vi har Mulberg, advokat Solomonsson. Ja, jag har några frågor till. Ja. Vid ett av de här samtalen så, och det är sidan 248 ska jag säga, i den här röda bilagan. Då säger du ungefärligen så här: jag är glad att ha med dig det här, säger du till. Och min fråga till dig bara, när du säger så här, att ta med honom i det här, vad är det han egentligen är med i, så att säga? Vi har ju en del som har sig själva köpet av planet, och så har vi ju primecrime.se.
Jag vill gärna se. Du kan titta på det. 248 är det i alla fall. Ungefär i mitten här på sidan. Det är så här jag kan läsa. Fan vad glad jag är att ha med dig i det här. Blir det så att jag blir tvungen att hämta ner kärran uppifrån och då kommer jag göra så här. Men där, vad är det han är med i så att säga? Okej, okay. Ja, men då förstår jag sammanhanget då. Och frågan. Passi har inte haft någon roll i så att säga, förvärvet av flygplanet överhuvudtaget. Annat än att jag möjligen som kompis har i senare skedet av den processen pratat lite med honom om hur det går och sådär. Och vartefter det blir mer aktuellt för honom att han också skulle kunna få chans att få en anställning som pilot så har det också påverkat hans planering och han har andra jobb och ja, flickvän och annat att förhålla sig till. Och då har jag informerat honom mer sådär. Och när det har kärvat för mycket så har han lyssnat på min frustration och blivit förbannad som en kompis över att det liksom inte går som det ska. Men han har inte haft någon egen någon roll i förhållande till förvärvet av planet. Så han har ingenting med det att göra, det tror jag du har sagt tidigare. Och i samma samtal så kan man se på sidan 246. Samma samtal. Vi surrar om det, men då har vi en slagplan. Du ringer Rickard, jag pratar med Tommy och det syftar på Tommy Eriksson. Jag erbjuder honom 50 000. Det där låter lite grann diskussion eller information om finansieringen. Alltså. Det är väl att jag orienterar honom om liksom, jag resonerar egentligen högt med mig själv. Ja. Men han lyssnar på, det här är min plan och så här tänker jag göra. Han säger, men det låter väl, gör du det? Men det är ju jag som genomför det här. Han har ingenting med finansiering eller ekonomi? Nej, utan han är tänkt att få anställning som pilot. De här, kallar det nätverket nu, eller den här gruppen i Malaga. Ja. Känner Maximilian till det överhuvudtaget? Vilka de är och hur din relation är till dem? Har du berättat det? Inte i någon detalj, utan jag har berättat om att de är uppdragsgivare, att det är de vi ska flyga med och vart efter så ska väl han träffa dem och är tanken. Och de ska väl godkänna honom som pilot och så småningom anställa honom och så. Det var ju tanken då. Men... Kan man förresten, när det gäller själva rollen nu för Maximilian, tala om det som han har gjort, att han är ju egentligen pilot för testflyget? Det kan man säga. Det är liksom det är det han har sagt ja till. Sen var ju nästa del då en eventuell anställning. Sen vill jag bara fråga dig, om du har minnesbild, när blir Maximilian vidtalad om det här piloteriet så att säga? Första gången? Ja. Det är något sån här tidsbestämmande, om det är 2022. Vi har ju, ni åker upp till Luleå är det väl 12 januari? Ja. Och då provkörs kärran så att säga. Och i förhållande till det kan du säga, ger någon referens när han första gången blir vidtalad? Någon vecka innan skulle jag tro. Men, ja, men det ger en bild i alla fall. Det är min minnesbild. Ja, men det är inte hösten 21 eller våren 21? Som nej, han började... nej, då hade vi inga samtal. Nej, okej. Okay. Jag kan minnas. Och sen, du har pratat om de här plattformarna, telefonplattformarna. Hur mycket har du pratat med Maximilian om de telefonplattformarna eller säkra telefoner? Ingenting i detalj. Han var ju inte involverad i det projektet eller utvecklingen eller något sånt där. Utan när det här dök upp, och det var ju väldigt, väldigt kort inpå, om vi nu pratar om den här åtalspunkten 1, det vill säga flygningen mellan Danmark och Norge, så det måste ha rört sig om några dagar innan, så nämnde jag att vi hade fått den förfrågan och det skulle då ge mig en massa pengar och då tänkte jag att om det faller väl ut så skulle det, vad är det man säger, när det regnar på prästen så skulle det väl skvätta på klockan också. Mm. Så att då skulle väl Passi få någon lämplig andel av det tycker jag. Så du har nämnt i alla fall den här tänkta telefonlasten då inför... Ja, då. Det har vi nämnt och gemensamt tagit ställning till. Han ställde väl också frågor till mig om var det här lagligt och olagligt och jag svarade väl det jag visste, okay. Att jag inte riktigt vet. Okej. Okej, då stannar jag där. Primeprime.se. Nej, tack.
Jag har en fråga. Tack så mycket, ordförande. En fråga. Hej, Tord. Bara några korta frågor till dig. På åklagarens fråga beträffande om vad Thomas kände till när det gäller flygningen till Norge, så sa det att så vitt du vet så visste Thomas ingenting om den. Och då är mina frågor, har du hört Thomas prata någonting om den resan överhuvudtaget? Ex post och inte ex ante, det vill säga inte före händelsen, men efteråt så pratade vi ju. Exakt. Men innan har jag har inte haft något samtal med honom. Ja, då ska jag precisera frågan, Tord. Före den här resan, har du hört Thomas prata någonting om den resan? Nej, vi har inte pratat om det överhuvudtaget. Är det någon övrig person som då har upplyst dig om att Thomas ska ha känt till den här resan överhuvudtaget? Inte. Nej. Inte mig vetligt. Nej. Han var väl under den perioden, så vitt jag orienterade, hemma och hade julsemester med familjen. Det fanns ingen anledning att prata med honom om det. Nej. Och skedde, så vitt jag vet inte heller. Och då kom jag in på del två i mina frågeställning till dig, Tord, när det gäller den här flygplanen som då har förvärvats. Åklagaren gör gällande om att Thomas ska varit en del av att du och Thomas ska tillsammans finansiera det här flygplanet. Har Thomas vid något tillfälle finansierat det här flygplanet överhuvudtaget? Inte vad jag vet. Inte vad du vet? Nej. Nej. Och har Thomas diskuterat betalningsvillkor med säljaren? Nej. Har Thomas diskuterat någonting om provision överhuvudtaget? Nej. Han har inte haft någon del i det, så vitt jag vet, överhuvudtaget. Och han har inte haft någon kontakt med någon säljare eller mäklare. Nej. Vad jag vet. Nej. Det känner jag inte till. En gruppchatt med rubriken betalning skapades den 17 januari. Var Thomas med i den gruppchatten? Det minns inte jag. Du får gärna färska upp mitt minne. Okej. För enligt mina uppgifter så var han inte med i den gruppchatten. Kan det stämma? Det stämmer säkert. Det fanns ingen anledning att lägga till honom i det. Nej. Och den 31 januari, så vet jag förstått ett ord, så hämtade ni flygplanet. Var Thomas med när ni hämtade flygplanet? Nej. Var med när ni provflög flygplanet? Nej. Tack. Inga fler frågor. Då är för övrigt slut angående den här första